Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Ditt namn, o Jesus, vördar vi, ditt namn åkallar vi, ditt namn bekänner vi. Inför ditt namn stillas stormen, inför ditt namn faller bergen, inför ditt namn viker demonerna, inför ditt namn darrar djävulen. I ditt namn lever vi. I ditt namn vaknar vi på morgonen och går till vila på kvällen. I ditt namn ber vi. I ditt namn börjar vi det nya året. Inför det nya året som kommer, rena oss och rusta oss, Gud. Inför året som kommer bönfaller vi om förlåtelse för våra synder. Jesus Kristus, vår Gud, av fri vilja lät du korsfästa din kropp för att befria oss från ofriheten under djävulen. I tacksamhet ropar vi till dig. Allt har du fyllt med glädje, du vår återlösare, när du kom för att rädda världen. Amen. Dagens läsningar. Dagens gammaltestamentliga läsning kommer ifrån fjärde Moseboken, sjätte kapitlet. Herren talade till Moses. Säg till Aaron och hans söner, med dessa ord skall ni välsigna Israels folk. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin frid. Det ska uttala mitt namn över israeliterna och jag ska välsigna dem. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Dagens epistel är hämtad ur Romarbrevets 10:e kapitel. Om du med din mun bekänner att Jesus är Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, skall du bli räddad. Hjärtats tro leder till rättfärdighet och munnens bekännelse till räddning. Skriften säger ju, ingen som tror på honom skall stå där med skam. Det är ingen skillnad på jude och grek. Alla har samma Herre. Och han ger av sin rikedom åt alla som åkallar honom. Ty var och en som åkallar Herrens namn skall bli räddad. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Nyårsdagens evangelium enligt Sankt Lukas. När 8 dagar hade gått och man skulle omskära pojken fick han namnet Jesus. Det som ängeln hade gett honom innan hans mor blev havande. Tillhör du dem som fått nåden att bli förälder? Kommer du ihåg stunden där du eller ni gav barnet dess namn? Minns du varför ni gav barnet just det namnet? I regel väljer föräldrar namn med omsorg. Sällan så är det ett slumpmässigt val. Man väljer ett namn som betyder något för en. Idag läste vi hos evangelisten Lukas att det var en ängel som gav Marias barn namnet Jesus. Det namnvalet var inget slump. Namnet Jesus betyder Gud kommer till hjälp. Evangelierna uppmanas ofta att inte bara tro på Jesus utan att tro på hans namn. Ängeln uttalar med Jesu namn alltså ett löfte. Gud kommer till hjälp. Hela Jesu liv är en uppfyllelse av det löftet.
det löfte som hans namn gör gällande. Att tro på Jesu namn, det är att tro att Gud hjälper. Att åkalla Jesu namn är att be om Guds hjälp. I dagens epistel skriver Paulus att den som åkallar Herrens namn ska bli räddad. Namn kan göra något med oss. Det påverkar oss, det vet vi. Det finns namn som när de nämns sätter skräck i människor. Som namnet på diktatorer och mördare. Och så finns det namn som när man hör dem så skänker de ro och lycka. Som namnet på en älskad förälder eller någon som man håller kär. Väckelsesalmen nummer 47 i psalmboken utropar med glädje och trosvisshet. Säg, känner du det underbara namnet som till frälsning Gud och skav, vars lov har sjungits ut i hela världen, över land och hav. Namnet framför andra namn är Jesus, ej skönare på jorden fanns. Ty inte ett annat namn kan giva frälsning, inget annat namn än hans. Första dagen på ett år har ingen angiven namnsdag. Det är en namnlös dag. I den kristna världen firas den som Jesu namns dag. Kyrkan inleder alltså ett nytt år i Jesu namn. Vi läser Guds löfte över det nya året. Gud kommer till hjälp. Liksom Gud uppmanade Aaron att välsigna israeliterna genom att uttala Herrens namn över dem, så välsignar vi det nya året genom att uttala Jesu namn över det. Ännu ett år i Jesu namn. Amen. Vi stämmer in i kyrkans tro. Jag tror på en enda Gud, allsmäktig fader, skapare av himmel och jord, av allt vad synligt och osynligt är, och på en enda Herre, Jesus Kristus, Guds enfödde son, född av fadern före all tid, Gud av Gud, ljus av ljus, sann Gud av sann Gud, född och icke skapad av samma väsen som fadern, på honom genom vilken allting är skapat, som för oss människor och för vår salighets skull har stigit ned från himlen och tagit mandom genom den heliga ande av jungfru Maria och blivit människa, som och har blivit för oss korsfäst under Pontius Pilatus, lidit och blivit begraven, som på tredje dagen har uppstått efter skrifterna och stigit upp till himmelen och sitter på faderns högra sida. Därifrån igenkommande i härlighet till att döma levande och döda, på vilkens rike icke skall vara någon ände, och på den heliga ande, Herren och livgivaren, som utgår av fadern och sonen, på honom som tillika med fadern och sonen tillbedes och äras, och som har talat genom profeterna, och på en enda helig, allmänlig och apostolisk kyrka. Jag bekänner ett enda dop till syndernas förlåtelse och förväntar det dödas uppståndelse och den tillkommande världens liv. Amen.
Låt oss be att Gud tar emot våra gåvor och vår lovsägelse för Kristi skull. Gud till ära och världen till frälsning. Herre, helga vår gåva i Jesu namn och låt oss leva i din kärlek under detta nya år. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Upplyft hela hjärtan till Gud. Vi upplyfter våra hjärtan. Låt oss tacka Gud vår Herre. Alleluja, alleluja, vår tack och lov. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Ty så älskade du världen, att du lät din son bli människa för vår skull. I honom är vi ditt folk, frälsta från mörkret till ditt underbara ljus. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Vi prisar och välsignar dig, gode Fader, för att du har skapat världen och älskar den. I kärlek gav du oss din enda son som vår frälsare. Sänd din heliga ande så att detta bröd och vin blir din älskade sons kropp och blod. Natten före sin död samlade han sina vänner till måltid. Han tog ett bröd och tackade dig, Fader, bröt det och gav åt dem och sade: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså efter måltiden tog han kalken med vin, tackade dig och gav åt dem och sade: drick av den alla, denna kalk är ett nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stora trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Fader, vi firar denna måltid till åminnelse av allt Jesus gjorde. Hans offer en gång för alla på korset. Hans uppståndelse och himmelsfärd. Vi frambär detta livets bröd och denna frälsningens kalk i väntan på hans återkomst i härlighet.
Hjälp oss att tillsammans arbeta för den dag då ditt rike bryter in och fred och rättvisa uppfyller jorden. Se i nåd till hela ditt folk, samla oss i din famn och för oss tillsammans med den saliga jungfrun Maria, dina apostlar och alla helgon till festen runt ditt himmelska bord. Dina är all ära och härlighet med din enda son och den heliga ande från evighet till evighet. Amen. Och vi ber tillsammans den bön som Jesus själv lärde oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Herre Jesus Kristus, du som sade till dina apostlar, frid lämnar jag kvar åt er, min frid ger jag er. Se inte till våra synder utan till din kyrkas trohet och ge henne frid och enhet efter din vilja. Du som lever och råder i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi fasten många, en enda kropp, till alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi kropp för mig utgiven. Kristi blod för mig utgjutet.
Vi har tagit emot Jesus Kristus, hans kropp och blod. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Gode Fader, vi tackar dig för din nåd som ständigt är ny och ber dig. Låt din sons namn som frälser oss och hans åminnelse som vi firat välsigna hela detta år och föra oss närmare din evighet. Genom honom, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Let's go to the